någon mer i main. Ska vi testa eller löpa in snabbt? Ja, jag kan ta... Nej, jag tror Mecco alltså. Chilla. Ja, okay. Just det. Ja, då kör vi. Gå en hold-runda. Håll! Du kör jävligt bra. Ja. Ja. Håll bak från på yarden nu alltså. Ja. Gör de inte några enkla vapen. Nej, men... Jag med av...